Hej på er och välkommen till en ny video av Spela med mig barnleksaker. Jag har här en liten låda för er. Aluminium är den gjort av. På utsidan kan man inte verkligen se vad som är in i lådan eller i boxen. Men det finns en liten lapp här. Och det står på Cosmetic Case Everybody's Darling, alltså en sminklåda egentligen. Det verkar vara otroligt mycket i den här lådan. Jag ska öppna upp den här enkelt. Och det är verkligen mycket sminka här i lådan. Det här verkar vara förpackningsmaterial. Här har vi olika slags av penslar och applikatorer. Ögonbrunstift. En stift för ögonen, alltså en kajal. Och det är en till kajal och en läppliner. En liten spegel. Det här kan man ta ut i en bit. Jättemånga ögonskuggor från blå över grön, olika jordtoner. Jag tror att det finns även lila här. Rouge finns. Fyra olika nagellack. Röd, antracit, aprikotyp och en grå färg. Förutom en läppstift, fyra stycken tror jag. Och det är typ allt som är med i den här lådan. Jag undrar faktiskt nu om det här är ett set för barn. Det ser väldigt professionellt ut. De sminksetten som jag hade, de såg mycket mer barnsliga ut. Det här ser ganska professionellt ut faktiskt. Jag tar av plastgrejen här så man kan se lite mer. Alltså rouge som sagt, och det är nog också rouge tror jag. Och de här ögonskuggor är delade i fyra pack. Och det här är nog en läppstift i en brun färg. Och kanske är det även en textstift egentligen. Riktigt mycket som följer med. Så jag tror att barn skulle kunna hålla på med den här lådan i flera år. Eftersom de inte sminkar sig så ofta. Oftast när de ska klä sig ut. Ja. Jag brukade använda mammas läppstift till exempel när jag var barn. Här kan man verkligen testa väldigt mycket med. Testa smink och allt verkligen. Så här mycket i alla fall till den här lådan, Everybody's Darling. Jag undrar vad jag ska göra med det, om jag ska sminka mig modeldockan eller kanske någonting annat. Ni får jättegärna komma med idéer i kommentarerna om vad jag ska göra med den här lådan. Ge mig en tumme upp om ni gillade videon, lämna några kommentarer, prenumerera på vår kanal och så ses vi nästa gång igen. Hej då!